Det känns bara som en utmaning. Det känns jättebra att vara här. Och det är första gången som du säger, och det känns bara positivt, och det känns toppen att vara här. Det har funnits erbjudanden från andra klubbar också, det har gjort. Och det är den här utmaningen som jag gillar mest. Det är en klubb med en ambition. Det är en klubb som vill någonting, har ett driv och vet vad de vill. Och det matchar med vem jag är som person och vad jag vill göra med min fotboll. Så det är därför. Nej, men det är klart jag har koll på högsta ligan i Polen med Ekstraklasa och vilka spelare som finns där. Jag är jämngammal med några styckna, så jag har koll på den polska fotbollen. Jag har inte hunnit prata med någon och vi har liksom ingen nära relation på det sättet, utan man har koll på varandra, man ser att man är svensk och man följer varandra och ser vad som sker och hur det går för dem. Det gör man. Jag är en fotbollsspelare som ger 100% i allting jag gör. Jag har visat mycket hjärta på plan och jag är ambitiös som sagt. Så att jag kommer ta mig an den här utmaningen precis som klubben har förväntat sig och vill, så jag ser jättemycket fram emot att vinna mycket fotbollsmatcher här. Prostavian, Czeski, Navciasi.